Åh, tråkigt det när det är Lucia. Ja, varför firar man Lucia och inte oss? Ingen bryr sig om oss idag. Skulle det inte kunna finnas en dag som det är Sixten och Blixtens dag som man firar istället? Ja, exakt! Kanske det idag. Ska vi fixa det? Jag har en idé. Ja! Det gör vi! Det gör vi!